göra fyra mål. Ja, det är inte helt otänkbart, för nu är Johart ute! Zlatan Ibrahimovic förvandlade i stort sett på egen hand en alldeles vanlig onsdag eftermiddag till en fullständigt magisk afton. Det var redan på förhand en historisk match, den allra första på Friends Arena mot England. Här har spelarna precis klivit av bussen. Det innebär att vi befinner oss i det allra innersta av Friends Arena. Och här i spelagången som verkligen är purfärs. Det luktar verkligen om målarfärg här nästan. Här ska svenska landslaget kliva in mot match för allra första gången om bara en liten stund. Och det är England som står för motståndet. Och det har krävts 15 kilometer stålbalk, 3 miljarder svenska kronor och 3 år för att få klart det här bygget. Och nu är det klart. Nationalarenan, det är ungefär 20 grader varmt här inne. 50 000 kommer vara på läktarna när det är dags för svenska landslaget att flytta in på riktigt. Det känns fantastiskt. Det känns som en internationell arena som är här hemma i Sverige. Och jag tror vi kommer få med oss många bra resultat. Kommer få mycket hjälp av den arenan och känns som om man är inne i ett kolosseum. Sverige har fått sitt eget Wembley och vad passar väl bättre då än att ta emot England på den nya arenan, Friends Arena. Glenn Johnson till bra tackling. Ja, perfekt tackling från Martin Olsson som sätter full fart och han ska ha bollen också. Här kommer Sveriges vänsterback in mot Zlatan! Och Zlatan! Zlatan i mål! Han gör 1-0 för Sverige i en flygande kontring i den 19:e minuten. Och då har vi fått se Friends Arenas första mål genom alla tider. Och såklart är det Zlatan. Och här kommer England på bred front. Det är Ashley Young mot Sebastian Larsson. Fintar bort honom, slår ett inlägg igen och här är det 1-1! Och det är Danny Welbeck som gör målet. Han kan det där med inlägg, Ashley Young. Det är ett jättesnyggt mål England har kvitterat. Det verkar bli lagkaptenen som tar det här och då kommer vi få sannolikt en lyftning. Den kommer här och det är 2-1 för England. Det är Colker som Colker gör målet, ja. Debutanten från Tottenham gör sitt första mål för det engelska landslaget. Bra safari. Bra, bra, bra. Här kommer Zlatan, tar ner bollen. Vilken passning från Anders Svensson och vilket mål av Zlatan Ibrahimovic. 2-2. Till att akta sig nu i muren. Bollen går i mål! Zlatan Ibrahimovic gör 3-2 i den värsta frispark jag sett det här året i alla fall. Det är inte klokt. Han gör hattrick. Sverige har vänt. Sverige leder med 3-2 mot England. Ibrahimovic kan göra 4 mål. Ja, det är inte helt otänkbart för nu är Johart ute och det blir en... Det blir en! Cirkuskonster som är överjordiska. Ja, det värsta är att det du säger, det är inga överord alls. Turning to this morning's sport now, and England's friendly against Sweden in Stockholm last night ended in disappointment with a 4-2 defeat. England had looked on course for victory, but some late substitutions and the individual brilliance of Zlatan Ibrahimovic gave the Swedes victory. He scored all of Sweden's goals, the fourth a contender for goal of the season. Here's commentary now from ITV Sports, Clive Tilsley. Ibrahimovic waits in the centre. Olsen, Ibrahimovic, another chance, 1-0. Ashley Young, crossed in towards Welbeck! That's a terrific equaliser for England. Gerrard with the free kick. He's bundled in. And Stephen Colker has got a debut goal for England. Svensson. Oh, here's Ibrahimovic!
Well hit. Action! That's going to have to deal with that. Hasn't quite done so. Ibrahimovic! Surely not! But I think in witnessing that, you've just seen something very, very special. That is an incredible goal. Because as soon as Joe Hart does that, I'll tell you what, now he's already thinking, I'm going for this. Bang. Fabulous athleticism and the quality, the contact on the ball is amazing. I'll take me out off to him there. That's an incredible goal. Andy Townsend and Clive Tilsey, the commentators there from ITV Sports. Well, afterwards, the England manager heralded a wonder goal from his opponents. Well, there's no doubt the fourth goal was something really extraordinary. And, of course, that put the tin lid on the game. But, of course, it was the second and third goals that cost us a victory here. But I must say that I thought for a very long period of the game, certainly 70 minutes of the game, we were actually playing very well and, you know, deserved to be leading. I thought we were looking very, very dangerous. Jag försökte njuta, jag menar, som jag sa igår, det känns som om man spelar i ett kolosseum. Jag försökte njuta av varje sekund och sen när vi låg under så blev man lite... Nej, man ville komma igen och vinna matchen. För en bra start på arenan och vi fick en fantastisk start. Så idag ska vi inte klaga. Men fyra mål, Zlatan. Hur ser du på det? Ja, jag vet inte. Det händer inte ofta i landslaget och kanske inte i klubblaget heller, men... Jag försöker göra mål. Jag har det här i huvudet att jag ska göra mest mål i landslaget också. Jag tror jag har 39 idag. Jag slår Henke. Var det riktigt eller? Brukar inte kolla på statistik, men jag vet att rekordet är 49. Så vi har 11 kvar. Men idag var det viktigt att njuta av den nya arenan och debuten här på arenan. Du är uppe i 11 mål nu. Olof har lite statistik här. Nej, 11 till. 11. Ja, 2012 så har du gjort 11 mål och 4 assist, bäst någonsin i landslaget. Vad är det som är gjort att målskyttet lossnat så? Jag känner mig bekväm när jag väl får chansen. Och jag försöker göra mål hela tiden, skapa yta för mig. Och när jag väl tror jag har chans att göra mål så är jag väldigt fokuserad på att göra mål. Innan var det liksom, okej, jag skjuter den, men det, gör den in så gör den in. Men nu känner jag mig väldigt fokuserad och... Jag tror jag har erfarenhet och rutin efter så många mål man har gjort. Och i början klagade alla på att jag inte kunde göra mål, men det är något man har tränat på och nu har man det i sig. Så jag hoppas jag kan bara fortsätta med det här. Vad är det som händer i huvudet när du säger att du är extra fokuserad? Om du ska magi, förklara. Magi. Magi? Nej, jag vad betyder det att du fick göra 4 mål på just England? Nej, vad betyder det? Det betyder att jag har gjort 4 mål. Och... Jag menar, enligt engelsmännen, gör man mål mot dem så är man en bra fotbollsspelare. Mm. Gör man inte mål så är man inte bra. Jag måste fråga, för precis innan matchen säger att Gerard sa någonting när ni hälsade i spelargången och så skrattade Joe Hart mycket. Vad sa han till idag är du glad. Nej, idag skrattar du, eller något sånt sa han. Idag skrattar du. He may be a legend in his own mind. He's not a legend anywhere else. Men idag, efter att Martin Lipton suttit med på Friends Arena, så erkänner han att Zlatans rykte nu har förändrats. I did think the idea of him being a global superstar, being up there with Messi and Ronaldo, isn't going to happen. I stick by that. I still think he's a fantastic player, but he's not a Messi and he's not a Ronaldo. That hasn't changed. And what I would think has changed is the view of him in England on the back of that performance, because it's happened in a setting against an England team. Det är just mot England som Zlatan tidigare har gjort svaga insatser. Här i Storbritannien har han sett som överskattad och engelska fansen hånade honom igår på arenan som en dålig version av Andy Carroll. Men när Ibra dundrade in sitt fjärde mål så fick han även sina största kritiker att jubla. Absolutely inconceivable. You can't do that. It was brilliant. Actually, you know, I still don't know how he did it. Men det är inte bara Martin Lipton som nu hyllar Zlatan. Tidningarna här i fotbollstokiga England frågar sig då om det här kan vara snyggaste målet någonsin. Zlat-trick, take Zlat och Zlatan visar Roy Hodgson hur man spelar fotboll. Men trots de här rubrikerna, mål, kalaset och även engelska kapten Steven Gerrard som var imponerad så håller Martin fast vid att Zlatan aldrig kommer att nå den absoluta toppen. He's not one of the greatest players that ever was. He's just one of the very, very good players who will stand out and will always probably be the greatest Swedish player, I'm sure, because look at that talent. But he'll still never come to the Premier League. Zlatan Ibrahimovic målfyrverkeri tål att ses om och om igen.
tåpajen i krysset, det magnifika tekniska numret, den stenhårda frisparkskanonen och förstås det sagolika konststycket. Målet som inte fanns. Med Zlatan Kemp får vi se samtliga mål på riktigt nära håll. Nationals in the springtime. Well, there's a long ball through and Joe. Oh my God, an insane goal! I've just seen the most insane goal I have ever seen on a football pitch. Incredible, incredible Zlatan Ibrahimovic. World class. Joe Hart has come off his line, headed the ball into the path of Ibrahimovic, who has just lobbed the ball from long distance beautifully, like a trick shot, into the back of the net. And it's Sweden 4, England 2. Oh my days, Zlatan Ibrahimovic. I want to go and give you a man hug. That is the beautiful game, played in a beautiful way. Oh my days, what a finish. I've just seen it again. Joe Hart tries to clear his lines on the edge of the box. It's up in the air. Bicycle kick from a ridiculous angle. Shaw crosses back pedaling and it creeps across the line. Oh, it doesn't get me off my feet often and applauding, but Zlatan Ibrahimovic, world class. Du har ju sett en hel del fotboll genom dina år. Vad säger du om lagkaptenens föreställning? Ja, för mig är det... Han är uppe där med Messi och Ronaldo för mig, i samma klass som dem. De har gnällt ganska mycket på honom i engelsk press, så vi får se vad de skriver imorgon. Så att... Du får ringa och berätta vad de får stå i tidningen. Ja, nej, de gillar att racka på honom tidigare, så perfekt att han får hänga lite fyra mot dem idag, så det ska bli roligt att läsa. Tycker du det finns att säga egentligen om det som Zlatan Ibrahimovic ändå gör i den här matchen, som jag tror att nu kommer uppmärksammas över hela världen, inte minst i England där du bor? Ja, det borde han. Har redan visat de senaste hur många år som helst att han förmodligen är den bästa anfallaren i världen. Och det han går ut och gör idag det är bara sjukt. Vad tänker man själv då som spelare när man ser till exempel det här sista målet? Ja, alltså jag tänkte passa mig för jag var i läge, men sen så har jag försökt något och gick in, så det målet var ganska sjukt. Ovanligt mål. Lorden lät sig inte väntas efter spektaklet. På sociala medier haglade hyllningarna tätt över vår svenske lagkapten. Thank you.
Men nu när du gör den där bicykletan här, cykelsparken på slutet, vad tänkte du? Vad tänkte jag? Ja. Kolla på bilden, jag vet inte vad jag tänkte på. Då kan man göra så en träningsmatch. Nej, nej. Jag tar mig ändå tröjan. Och... Nej, jag njöt. Du var inte ensam. Ja. Nej, du var inte tack. Ensam. Jag vet inte om jag njöt mest av alla, ja, men kanske. Idag njöt du. Ja, idag njöt jag. Du såg hyfsat nöjd åt också efter första målet, historiska målet. Det var också viktigt. Ja, det kändes bra. Nu blir man, kändes häftigt att få göra första målet och få en bra start. Men sen låg vi under ju. Men vi ville vinna den här matchen och framförallt här på hemmaplan och mot engelsk med en bra motstånd och vi fick vinna. Hur ser du på att ni lyckades vända också? Vad sa du? Hur ser du på att ni faktiskt lyckades vända ett underläge till vinst här? Men vi har visat det innan ju. Vi visade mot Tyskland och idag vinner vi. Idag får vi göra 4 mål och vi vinner matchen och det betyder väldigt mycket. Jag menar det, vi kan starta lite sist och där, men sen när vi kommer väl in i matchen så känner vi oss väldigt farliga där, när vi väl anfaller och är stabila i försvarsspelet. Vilket av målen är du mest nöjd med? Alla fyra. Första. Första målet? Ja. Historiska. Ja. Jens Westholm sa då uppe att det var väldigt viktig seger idag tack vare att bragden i Tyskland blir mycket större nu. För nu fortsätter ni på den vågen. Känner du det också? Vi får med oss självförtroendet och vi får möta bra motstånd nu. När du möter bra motstånd och gör bra ifrån dig och får vinna de här matcherna så blir det ju att du får upp självförtroendet och du blir bättre som lag och bättre individuellt. Mm. Och nu så om vi blickar lite framåt. Det är Argentina nästa år som ni ska möta här och sen så är det fortsatt VM-kval. Hur ser du på det? Nej, vi ser fram emot de matcherna och få spela här på hemmaplan och kommer att bli fantastiskt kul. Som jag sa igår, den här arenan kommer att hjälpa väldigt mycket. Framförallt när det är så här fullsatt och när matcherna går så här. Sen nu vad som gäller för mig, det är klubblaget ju. Fram till jul och hoppas vi kan fortsätta göra bra ifrån oss. Vi har varit inne på det väldigt många gånger, känns som vi pratar om att du är i ditt livsform. Det har vi sagt det i flera år nu. Är du i ditt livsform, tycker du själv? Jag känner att jag blir bättre och bättre för varje år som kommer och idag känner jag mig bättre än igår. Så det blir bättre och bättre och jag vill fortsätta utvecklas och fortsätta lära mig att bli ännu bättre. Så komplett som möjligt. Okay, we have coming up for you what may be the best goal you will ever see. That is debatable, but news of a wicket in the cricket. Here's Jackie. I'm going to start with the goals because actually I decided it is the best goal I've ever seen. Okay. In fact, Stephen Gerrard said it was the best goal he'd ever seen live on a pitch, and he'd know, wouldn't he? Because he's probably seen a few great goals in his time on a pitch. Anyway, it was 4-2 to Sweden last night against England. It was the opening of their new stadium. It was just really a masterclass from Zlatan Ibrahimovic. He got all of them, and here are all of the goals from that match. Entertaining, I guess, if you're a Sweden fan. He got the first one. And it's a new Friends Arena, their new national stadium. There's lots of kind of pomp and ceremony beforehand, but it really lived up to expectations as far as they were concerned. Great work from Raheem Sterling and Ashley Young led to Danny Welbeck's equaliser. He got the winner against Sweden at Euro 2012. He's England's top scorer in this qualifying campaign. Stephen Gerrard got an assist on his 100th cap, setting up debutant Steve Corker to make it 2-1 to England. England fans taunted Ibrahimovic with chants about him being a poor man's Andy Carroll. That was too. What do they mean? Do you think that's just the ponytail? You're a poor man's Andy Carroll, and a big tall guy. I think he has a fair bit of skill as well. That was a hat trick. It was a 30-yard free kick past an outstretched Joe Hart, who perhaps didn't have his best. Here it comes. Here it comes. Yeah. What do you think? I mean, I just think it's amazing. It's like gymnastics. Sharon Goon has tweeted in the best goal I've ever seen in open play. His foot was where his head should have been, which is true. His foot was where his head should have been. I mean, the guy is obviously extremely flexible and fit, as well as being an amazing footballer. But his range, his instinct there to get that just so honed. Yeah, it's totally instinct, isn't it? I'll have a go. I think I can do it. Mm-hmm. Because otherwise it's just sort of big-headed, isn't it? It is. But where was Joe Hart? Where was Joe Hart? The halfway line. Med en makalös uppvisning, ett fenomenalt nummer, gav Zlatan Ibrahimovic de knappt 50 000 åskådarna på Friends Arena en afton de sent kommer att glömma. Men det var knappast första eller sista gången som Ibrakadabra bjöd på magi. Adriano har Moras emot sig. Gör en kvick fint och får in den bollen också! Och det är ett fantastiskt mål av Zlatan Ibrahimovic! Helt fantastiskt! Har ni sett på den klacken?
den ut och bollen kommer på. I mål! Drömmål av Zlatan Ibrahimovic! Det är inte möjligt! Han klackar bollen i mål! Det är inte möjligt! Det är inte sant! Jag tror inte att det är sant! Ibrahimovic kan göra fyra mål. Ja, det är inte helt otänkbart, för nu är ju Hart ute! Och det blir det! Det blir mål! Det är det värsta jag sett! Det är inte klokt! Han cyklar in den där från 25 meter! Det är inte klokt, Jens! Det ska inte gå! Det ska inte gå! Det är 4-2 för Sverige! Och Zlatan gör alla målen! Och han gör cirkuskonster som är överjordiska. Ja, det värsta är att det du säger, det är inga överord alls. Det är bara sanningen.